Då sa han nämligen så här: skulle jag falla tillbaka i det på något sätt, och jag menar alltså en enda öl eller en enda tablett, så kommer jag självmant att avsäga min plats i riksdagen och avgå från politiken helt och hållet. Nu har jag ändå fått en ny chans trots allt, och det är den enda chansen som jag har. Jag skulle aldrig kunna leva med att svika så många människor en gång till.